Random start. Riders ready. Watch the gate. Men ut ur fast i en ledare och det är 616 Oskar Jägersson. Vi har en tvåa, det är 195 Lukas Messing. Sen har vi Simon Sund på en tredje plats och det är riktigt jämnt och spännande. Men det ser ut som att vi har en vinnare. Men är det någon? Jag tror att det var Lukas Messing faktiskt som var inne på första platsen.